när jag var i kloaken 1983. Var första gången jag träffade Micke Blomqvist. Tror jag. Eller det kan ha varit på en Asta-konsert i Stockholm också 83. Men mitt första Asta-kastminne var i alla fall när jag hörde dem på nivå 1981 kan det väl ha varit. Och jag bara, fy fan vad jävla bra det här är. Och sen så vet jag att jag snäckade till så att jag fick åka med dem på turné till Ryd i Småland. Och liksom var med och hänga lite sådär och jag var helt i koma. Fy fan vad bra. Asta-kast har betytt förbannat mycket för mig. Jag tror jag hörde dem första gången 90 kanske. Och då fanns ju inte Asta-kast. Nej. Då hade de lagt ner, vilket var helt förjävligt. Men då fanns Cosa Nostra. Precis, exakt. Men och en av mina största trumidolsgudar är ju Magnus Byrén som spelade. Men sen gjorde de en reunion på Vita huset. 89? Nej, det var så 92. Ah, nej. Med Coca-Carola. Ah. 91, 92, någonstans där. Och då fick jag ju se det. Så det var ju jävligt grymt. Och sen har jag hängt med och lyssnat på dem ända tills nu. Ja. Och vi önskar att du ska krya på dig, Micke. Ja, så in i helvete. Ja.